John, precis. Så klokt på alla vis. Du viftar bort förvirrande fasoner. Georgie kan se och Annabelle håller med. Att strunt och flams är oftast illusioner. Visst så är det så att 1 + 1 = 2. Ja, logiken är en grund att respektera. Jag har sett och jag vet att jag har rätt. Att ni är för gamla för att hejdlöst fantisera. Nej, inte än. En del vill plaska runt ibland vad folk kan hitta på. Och bygga slott på någon strand vad folk kan hitta på. Skämt och påhitt utan vett och sans. Kasta bort den glädjen någonstans. En del vill bara fnissa och ta livet väldigt lätt. De tror att allt är bara lek och skoj. Och svävar de bland moln och råkar falla från det blå. Då reser de sig bara glatt och borstar av sig med ett skratt vad folk kan hitta på. När jag tänker efter. Det är helt avigt att bada så här tidigt. Vänta, jag vill gärna bada. Jaså, minsann. Upp med dig och i med dig. Georgie, vad hände? Klarar de sig? Ja, de tar ju bara ett litet bad. Fast det är ju inte mitt badkar. Ska du inte hoppa i efter dem? Nej, jag tog ett bad i morse, förstår du. Gör inte du det? Jag gör det. Ja, då bär jag av. Vad folk kan hitta på. Och gotta sig åt läskeblask. Vad folk kan hitta på. Ser ni där en hund som simmar fram? Verkar sant, men självklart är det trams. Att laga mat på helt fri hand. Vad folk kan hitta på. I grytan kan ju finnas vad som helst. Pirater letar skatter som är kluriga att nå. De söker guld bland fisk och tång. Blir aldrig vuxna någon gång. Vad folk kan hitta på. Skrubba er noga bakom öronen. Hitta på och tar en båt som ingen styr. Vad folk kan hitta på. Seglar sorglöst, sanna mina ord. Och när det gungar, man överbord. En del kan lyckligt hälsa varje ny och vacker dag med känslan av att stiga upp mot skyn. Men en del, de bara sjunker. Allt är tungt och dagen är grå. Så vi kan ha lärt oss nu att oj, en smula nonsens kan vara skoj. Vad får